<laughs> på Twitter, var annars, meddelar Joe Belfiore som är Windows-chef, man vill säga, på Microsoft, att man nu definitivt, som det verkar i alla fall, lägger ner ansträngningarna att bli en storspelare på mobilsidan. Åtminstone när det gäller hårdvara och operativsystem. Han säger att man istället kommer att satsa allt krut på applikationer och tjänster för iOS, alltså iPhones operativsystem och Android. Det känns väl rätt logiskt i ljuset av hur det har gått. Men det är inte alls logiskt om man tittar på den långa resan som Microsoft har haft här. Man, man bestämde sig för att man skulle bli en spelare på mobilsidan precis som man var på pc-sidan. Man hade det som från början hette Windows Phone, ett operativsystem som blev Windows Mobile och sen blev det Windows 10 Phone. Det är väl där man är idag. Eh, och, eh, man körde hårdvarureset, inledningsvis så gjorde man ju ett avancerat licensavtal samgående med, med Nokia egentligen runt att alla Nokia smartphones skulle ha Windows operativsystem. Och sen så köpte man, för 5,4 miljarder dollar om jag minns rätt, köpte man loss eh, Nokias mobiltelefonsdivision och man fick den dåvarande Nokia-vd, Steven Elof, på köpet. Han kom tillbaka till Microsoft igen och frågan är väl hur mycket där som har varit lyckat. Ett par år efter det köpet så, så la man ju ner, eh, eller man la inte ner men man skrev av hela, hela den investeringen på 5,4 miljarder och, och lite till. 5,4 miljarder dollar, det är en fantastisk summa. Och så sålde man loss Nokias mobildivision igen till ett, till ett riskkapitalbolag som idag försöker få Nokias mobiltelefoner att återuppstå. Ja du vet, det har varit röret, Det har varit röret ganska länge. Jag kommer ihåg, jag var tillsammans med Jonas Leon och TKJ Tom, Tommy K. Johansson och Pingis Hedenius från IDG. Vi var inbjudna till Microsoft, i Redmond, till deras campus en hel vecka 2011 på sommaren. Och det var en, en god känsla då runt Mobile. Man hade precis då släppt Windows Mobile med det här metrogränssnittet och man puffade för sina sin Lumia-telefoner och Det fanns en, en rörelse där. Men jag tror att det man missade det var nog lite grann den här som jag brukar säga en gång i tiden, too big to bend is bound to break. Alltså man vill egentligen inte anpassa sig till hur, hur marknaden ser ut och vad konsumenterna krävde. Utan man tyckte att man i kraften av sin storlek kunde dundra in här. Och det där är nog rätt, rätt tydligt att det hjälper liksom inte hur stor krigskassa du har eller eh, hur stora resurser du har. Eh, om du inte är i linje med det som, det som samtiden kräver det folk vill ha så går du sönder. Um, och då kommer jag också tänka på en, ett fenomen som jag har stött på med många andra stora företag som jag har jobbat med. Um, världens största låsföretag till exempel, eller ett av världens största bilföretag. Man är medveten om att det finns ett ekosystem där ute som ser ut på ett nytt sätt. Att det finns spelare som Apple och Google som är en slags centrala nav i folks liv. Eller hur, det finns en, en handlare som Amazon som är ett väldigt centralt nav runt i ditt shoppingbeteende och alla de här spelarna slåss ju lite grann om att äga din identitet så att säga. Apple vill ju att du ska ha ett Apple-id och Google vill ju att du ska använda ditt Google-konto överallt och Amazon använder ju sitt Amazon-konto till precis allt. Och när då en traditionell spelare rör sig in på den här marknaden så vill man ha den här centrumpositionen. Man vill, man vill vara navet. Man tycker liksom att ja men eftersom du vet, låset till, till din dörr är ju, är ju liksom någonstans det mest känsliga och, och, och viktiga och tunga säkerhetsmässigt. Så det är ju klart att du vill knyta din identitet till det. Och sen får alla andra tag lång Eller man hänger upp det runt bilnyckeln och tycker att den har du ju alltid i fickan så att då har du din identifierare där och så. Och Det där kan vara good and fine. Och, och det är väl ett medskick till Microsoft också att det är väl klart att man kan fortsätta fundera på hur man kan vara centrum i det här ekosystemet. Men du måste ha en plan B som bygger på hur du blir den bästa kantspelaren du kan bli. Alltså hur du, hur du kan ta plats i ekosystemet och vara oumbärlig utan att vara ekosystemets centrum. Och jag tror det är det Microsoft håller på att realisera här nu när det gäller mobilvärlden och, och det digitala ekosystemet. Nu kommer man ju då för IoS finns det en beta-version på Edge till exempel, deras webbläsare som har fått jättemycket bra positiv kritik. Väldigt många användare är ju väl inbäddade i deras Office 365, i mobilerna och, och alltså tjänstevägen och, och applikationsvägen se till att man ändå har ett berättigande ekosystemet. Utan att vara dess mitt. Utan att behöva äga hårdvaran, utan att behöva äga operativsystemet så kan man spela roll. Um, och Det är så jag funderar idag när jag läser på Twitter naturligtvis då att, att Microsoft nu lägger ner det här. Um, nu är det upp till dig att fortsätta fundera.